3239, ett företag tillverkar knivar. Den genomsnittliga kostnaden, G av X kronor per kniv, för att producera X-knivar ges av funktionen. Som ni ser där, jag skriver det. G av X är lika med 2, är därmed 0,001 X, är därmed 4000. Dividera med x, där x är större än 0. Vilket antal x ger läggs genomsnittlig kostnad? Och då behöver vi g prim x. Då har vi 0,001. Och den här motsvarar 4000. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 1. Så addera med negativ 1, jag multiplicerar med 4000, multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Så har vi i en g prim, är lika med 0,001, subtraherar med 4000, dividerar med x upphöjt till 2. Så om vi gör den till lika med 0, därför där hittar vi extrempunkterna. Okej. Dividera med x upphöjt till 2 är lika med 0. Så om vi har x då upphöjt till 2, båda led, så har vi 0,001. Hoppas att ni blir inte störd av musiken där ute. X upphöjt till 2, subtraherar med 4000 är lika med 0. Om vi adderar båda led med 4000, har vi x 0,001 x upphöjt till 2 är lika med 4000. Dividerar vi båda led med 0,001. Dividerar med 0,001 eller 1000 betyder det. Nej. Jo, 1000. Multiplicerar med 1000 istället. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med, vad blir det? 1 miljon? 4 miljoner. 4 multiplicerar 10 upphöjt till 6. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 2 upphöjt till 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 2 upphöjt till 3. Förlåt. Så om vi har en halv där, upphöjt till en halv. Och hela där är en halv. Så att vi behöver inte använda mina räknare. Så x är lika med. Vi har vi 2. De tar varandra där och de tar varandra. Så har vi 10 upphöjt till 3. Det är positiv och negativ. Positiv, negativ. Så har vi egentligen 2000 som vi ska titta bara. Vi behöver inte tänka på negativ där. Vi ska testa om det är sant. Så har vi x och g prim x och sen g av x då. Så har vi 2000 där. Före 2000 till exempel vi ger 1000 då. Vi ska se. 1000 upphöjt till 2 är, ska kolla. Vi tar en miniräknare där. Så. Så har vi 0,001. Subtraherar med 4000. Dividerat med 1 miljon. Så. Är lika med. Så vi har vi mindre än 0. Så den här är negativ. Här är 0. Så g av 3000.
Så har vi, den här blir väldigt liten nu då. Så har vi 3 miljoner. Så har vi kanske kan använda min miniräknare just nu. Andra miniräknare. Det är lite svårt med den datorns miniräknare. Vad säger den? 3000, så 0,001. Subtraher med 4000. Dividerar med, blir det 9 miljoner. 9 multiplicerar med 10 upphöjt till 6 betyder det. Så har vi positiv i alla fall. Mindre, nej större än 0. Så är det positiv, så det ser ut så här. Vad är frågan? Vilket antal x? Så det ska vara, svaret är 2000 stycken. Är svaret.